God morgon internet! Idag ska en sak idag handla om något som du kanske redan har hört talas om. Det är det här med tre stora amerikanska bolag som går samman för att bilda ett nytt bolag med målsättningen att starta om den amerikanska sjukvården. Den amerikanska sjukvården som får mycket kritik och som ofta beskrivs som den dyraste sjukvården i världen och så. Nu ska man, nu ska man göra om det här. Och det vi vet ett dygn senare det är hur marknaden reagerade på det här. 30 miljarder dollar i börsvärde har den privata sjukvårdsindustrin i USA tappat på bara ett dygn. Det är alltså en, en rejäl omskakning här och fast att det än så länge är ganska lösa boliner och det är egentligen vårt pressmeddelande man har gått ut med så märker vi av det här och det finns mycket spännande att tänka runt det. Vi kan ju börja med att konstatera varför man darrar som man gör och det är för att det är ju inga småspelare spelare här. Det är alltså Amazon som är USAs största retailer med Jeff Bezos i spetsen som du måste anses vara en av de mest modiga och innovativa och drivna entreprenörerna vi har sett i modern tid. Det är JP Morgan som är USAs största och som har enorma resurser och så är det Berkshire Hathaway som är Warren Buffets bolag. Ett investmentbolag som har fingrarna inblandade i nästan vad du än handlar och köper, alla bolag. Och Warren Buffett själv är ju ofta rankad som en av världens absolut rikaste personer och en filantrop av, av stor skala. Och, och de här har alltså då gått tillsammans här nu och bildat ett bolag som fortfarande inte har fått något namn. Men som ska vara en non profit. Så att man kommer alltså arbeta så effektivt man kan här nu med att slimma det här bolaget. Och i första hand så ska man då leverera sjuk och hälsovård till de här tre bolagens 1,2 miljoner anställda. Men det är ganska uppenbart här att the sky is the limit och att det här är någonting som man kan tänka sig att expandera vidare. Um. Det man har sagt om det här, är att man kommer gå in i det här med ett väldigt öppet mindset. Man är medveten om att det är stora problem och stora utmaningar man tar sig an. Men man är också övertygad om att om man startar med ett blankt blad här och är väldigt öppen för olika lösningar och bygger det på de teknologiska plattformar som finns idag, de tekniker som finns idag så är det ganska uppenbart att man kommer kunna förändra mycket. Jag menar varför ska man åka in till en vårdcentral och ta prover när vi redan i en sak idag har pratat om all tekniken vi har i hemmet för att kunna göra det här. Vi ser ju hur bra det fungerar med Kry och Min doktor idag för att göra de här läkarbesöken på distans och så vidare. Och övertygelsen är väl just att, att väldigt mycket av det som idag kostar pengar i vårdapparaten är en slags overhead som inte direkt har med vården att göra. Och om du inte landar i en situation där du behöver knyta ihop gamla legacy system med varandra utan du verkligen startar med ett blankt blad och förstår hur du ska arbeta med data och så vidare. Så är det nog rätt uppenbart att det här kommer att kunna bli spännande. Jag tror att det är två saker som vi kan fundera på runt detta. Förutom då naturligtvis hela den spännande tanken runt när kommer det här till, till Sverige och ja så. Men två, två saker att fundera på. Det ena är att i samhällsdebatten så är vi ofta väldigt kritiska till, till riktigt stora företag och vi är kritiska till riktigt rika människor och så. Och känslomässigt så går det ju att förstå det. Men samtidigt så måste vi ha klart för oss att ett sånt initiativ som det vi ser här nu när de här tre bolagen och de här starka människorna går ihop och ska försöka ta sig an en av de riktigt stora samhällsutmaningarna. Det hade vi inte sett om inte de här företagen hade haft möjligheten att växa till den storleken de har gjort. Och om de här människorna, individerna som Jeff Bezos och Warren Buffett hade fått möjlighet att bygga upp de förmögenheterna som de hade gjort. Jag tror bara vi ska i, emellanåt i alla fall vända in i och konstatera att det är möjliggörare. Den andra tanken som jag tycker är spännande det, det, det är ju att följa det här nu och konstatera hur annorlunda saker och ting i regel blir när vi startar från noll. Alltså när vi inte, när vi inte har gamla arv och traditioner, vi har inte tidigare organisationer som tynger ner oss och så vidare. Jag menar, det, det kan vara bra att, att man liksom sitter i en, en organisation men det kan också naturligtvis tynga ner en. Och, och just det här med att öppna sinnet och starta från noll. Jag menar vi har ju sett, sett det hända när, när Apple som inte tidigare var ett mobiltelefonföretag lanserade iPhonen och den på många sätt var radikalt annorlunda. Eller när Tesla som inte tidigare var en biltillverkare gör en elbil som vänder upp och ner på vår, vår bild av hur en, hur en bil ska se ut och fungera. Och det goda här är ju att Amazon har gjort det tidigare med, med retail. Det började med böcker och sen har de verkligen vänt upp och ner på, på e-handeln. Så att jag är nyfiken på, liksom så här, om det här nu är den amerikanska omstarten för sjukvården, vem tar stafettpinnen här hemma? Vem tar rygg på Bezos och gänget och, och, och gör om sjukvården här hemma? Kamprad eh, kanske hade kunnat vara en sån, nu får vi hitta någon annan istället som, som tar det engagemanget. Eller om vi tänker ännu längre, hur skulle det se ut om vi gjorde något motsvarande för skolan? Alltså för utbildningsväsendet? Om vi startade med ett blankt blad och dagens förutsättningar med tekniksprång så, hade vi överhuvudtaget ens diskuterat ett mobilförbud i skolorna eller att vi skulle införa porrfilter på wifi nätet jag, jag, jag tror inte det. Jag tror att det hade sett radikalt annorlunda ut. Och det tycker jag vi ska fundera på. Hur hade det sett ut? Och hur får vi det här att hända i Sverige? Och hur kommer vi ifrån korta och, och låga diskussioner som de vi har idag och istället spänner tanken in på den här nivån. Gisses vad vi behöver fundera på det. Och tack till, till Bredband2 som hjälper oss och ser till att det här blir producerat och att det blir spritt till er så att vi kan fundera på det här. Eh, och, och tack till alla er som redan idag engagerar er och delar och kommenterar och deltar i diskussionen. Och här har vi verkligen en spännande fråga för oss allihopa att ta tag i. För visst är det så att skolan och sjukvården angår oss alla? Så nu håller vi ögonen på vad de hittar på i USA men vi spänner bågen här också. Låt oss nu tillsammans tänka högt och fritt. Eller hur? Och så ses vi imorgon.